Hej allesammans och välkommen till ett nytt avsnitt. Och den här gången kör jag min första årskrönika. Och tänkte sammanfatta 2016 med det som har hänt på min YouTube-verksamhet och om spel och film. Så vi börjar med vintervåren. Det första som jag minns som hände under den perioden var återkommande tjat om förslag på matcher i NHL-spelen. Jag beslutade tidigare att jag inte vill göra det längre eftersom det blev tjatigt och får ingen uppmärksamhet på mina videoprojekt. Och jag hoppas att ni som tittar på det här förstår. Och en sak som hände på Twitter, det var många olika personer gillat mina inlägg som egentligen vill bara visa länkar som jag anser som olämpliga. Så jag blockerade dem och rapporterade på Twitter. Det är ju väldigt oseriöst tycker jag. När jag ska försöka sprida mig, min YouTube-kanal, på sociala medier. Så en annan intressant händelse det var att jag skaffade videoredigeringsprogrammet Power Director 14 efter en rekommendation från en anställd på Komplett. Detta program, som ni säkert har märkt, har mer avancerade inställningar där jag kan visa en bild där och ja, är mycket användbart. Kan vara en rekommendation för er om ni vill göra lite annat med videoredigeringsprogram. Och en annan minnesvärd händelse är att jag skaffade mig PlayStation 4. Och det första jag skaffade det var Uncharted 4, Thieves End. Och skaffade mig Uncharted The Nathan Drake Collection efteråt. Och sen Rayman Legends och Just Cause 3. Det sistnämnda fick jag av min bror som inte var så förtjust i det. Och så fick jag möjligheter att testa andra spel med PlayStation Plus och det gav mig idéer att recensera andra spel. Tack vare deras erbjudande. Och sommaren så var det som det alltid är E3 och jag hade stora förväntningar på vad släpps det till PlayStation 4 och det var några spel och bland dem var Detroit Become Human och Call of Duty Infinity Warfare, Battlefield 1. Och så väntade jag på Just Dance 2017 som kom. Och en av nyheterna var ju Crash Bandicoot Remastered Collection kommer att släppas. Roligt för dem som är uppväxt med PlayStation. Det är jag säkert grattis till. Och ett annat spel som jag var väldigt glad över det var The Legend of Zelda Breath of the Wild. Och så var det ju sommaruppehåll och så kom jag tillbaka med att börja med en topp 30-lista av tv- och dataspel. För denna topplista hade jag planerat under 2014 när jag fyllde 30 men sköt upp det på obestämd tid och bestämde mig när jag ska göra det i år. Och inte skjuta upp det flera gånger. Och annat som jag introducerade det var nya videoprojekt. Pratstunder har fått andra titlar och jag började med reaktionsvideor, tv-minnen, det är det första jag gjorde det att jag pratade om The Real Ghostbusters och Sailor Moon. The Real Ghostbusters... Ja, vad ska jag säga? För det första var det ju 30 år sedan The Real Ghostbusters hade premiär. Och det var 20 år sedan Sailor Moon visades på TV4. Och Sveriges Radio hade ett avsnitt i programmet PP3 där man pratade om serien efter en omröstning där man intervjuade skådespelerskan Anneli Bagavan, den svenska rösten till Silmon som tidigare hette Anneli Berg. Och så pratade de om en inköpare som jobbade på TV4 som köpte in serien som ansåg att det var fanns för mycket serier riktat till pojkar och ville ha någon serie som riktat till flickor. Och ja, den serien var väldigt populär. Och sen då har vi här. Jag skaffade mig en green screen så jag kunde ju spela Just Dance-spelen. Och så använde jag annan musik av rättighetsskäl. Och det här var en idé jag fick från en YouTube-profil som heter Textblock från Tyskland. Och han pratade ju under videon och han är väldigt intressant. Och det var den idén. Och jag vill ju börja med det här för jag ser inte så många andra svenskar göra det. Och jag tyckte det var dags för många svenskar satsar bara mest på att spela spel som bara går ut på att skjuta och slåss. Jag tycker
Just Dance borde faktiskt få lite uppmärksamhet i Sverige. Det har de ju i andra länder, så varför inte Sverige? Och så besökte jag Stockholms spelmuseum för första gången, som jag hade läst och fått tips från. Och det var faktiskt ett väldigt sevärt besök. Jag fick se omkring en väldigt liten lokal, men vem vet, de kanske bygger ut det eller vad det blir för något. Så. Och så besökte jag Stockholm Comic Con, tidigare kallat GameX, och det var intressant. Och där prövade jag lite spel, men fick inte möjlighet att testa PlayStation VR. Man var tvungen att boka i förväg, så det var tråkigt. Och en sak som var intressant, annat intressant, det var tv-serien Stranger Things. Jag har inte tittat så mycket på tv-serier, jag är så väldigt insatt. Jag är mer intresserad av filmen. Den här var lite speciell, för den här utspelar sig på 80-talet och jag gillar ju det här med 80-tal som jag är född och uppväxt med. Musiken och filmer som kom på den tiden och ja. Innan jag fortsätter så vill jag också hedra kändisar som avled under året. Och jag tänkte presentera några stycken med att hedra dessa. Det kom väldigt många filmer på bio och jag tänkte presentera de som jag såg under året. Det första jag såg, det var Star Wars The Force Awakens på nyårsdagen. Senare Deadpool, Zootropolis, Djungelboken, Captain America Civil War, Batman vs Superman, Dawn of Justice, Teenage Mutant Ninja Turtles, Out of the Shadows, World of Warcraft, Ghostbusters och Doctor Strange. Och det visades många gamla filmer på Netflix, så jag vill ju se antal som inte jag sett förut, som jag hört talas om väldigt länge. Och det var Casablanca, Riddarfalken från Malta, Vampyrer suger och Ghost med Patrick Swayze. Och det har varit många intressanta videoklipp på YouTube. Och dessa vill jag presentera för er. Vi har Cinemassacre, känd för The Angry Video Game Nerd, med avsnitten Mega Man Games, Paperboy, Beavis and Butthead och Bernstein Bears. Och annars som visas på den kanalen, det är Mike and James Monday, där de spelar och diskuterar Mike Matteo och James Rolfe. Och så visas ju avsnitt där Mike Matteo pratar med någon annan. Och så har James Rolfe visat ett avsnitt där han pratar om den nedlagda uppföljaren Ghostbusters 3. En annan YouTube-profil jag har följt, det var Happy Console Gamer med Johnny Millennium. Pratar om spel och nyheter. Jag upptäckte honom första gången i ett avsnitt där han berättar om att fylla 40 år. Och det var väldigt sevärt. En som jag har följt också länge, det är GameSack med Joe och Dave, som pratar om spel med olika teman och spelkonsoler. Och så gjorde de ett avsnitt där de skämtar om andra YouTube-profiler och som alltid ett roligt avslutning i varje avsnitt. Och sen har vi WatchMojo.com, känd för sina topplistor, och här har ni några exempel ni kan titta på som jag kan rekommendera. Och så har vi Console Wars. Två grabbar, Greg och Dan, jämför spel till Super Nintendo och Mega Drive, eller Genesis som konsolen heter i Nordamerika. Och så har vi ett urval av olika videoklipp som jag har sett under året som jag vill rekommendera. Och vad kan man se fram emot 2017? Det här är följande. Lansering av Nintendo Switch, andra säsongen av Stranger Things, biopremiär för Power Rangers, Skönheten och odjuret och Spider-Man Homecoming. Lanseringen av spelen Shenmue 3, The Legend of Zelda Breath of Fire, ett Mario-spel till Switch och ett nytt Call of Duty-spel. Så, vad tyckte ni om det här avsnittet? Vad minns ni
från min YouTube-kanal. Och vad ser ni fram emot 2017? Kommentera gärna så ses vi tills vidare. Hej då!